God morgon och välkomna till en ny vlogg här på min kanal. Idag så är det söndag den 1 april och jag står här inne på gången med Astra Khan. Klockan är 8:30 ungefär och jag och Ella har precis fyllt på vatten i hagarna och släppt ut de andra hästarna. Men nu så tänkte jag göra ordning Asse och gå ner till ridhuset och rida honom lite där. Så nu ska jag göra ordning honom så går vi ner till ridhuset och tränar lite. Och Venezia vilar ju fortfarande på grund av sin lymfangit. Och sen ska jag även rida ut Klasse och vara med lite när Ella rider Kitendo. Och hon ska förbereda honom inför tävling, så då ska jag också vara med. Så det får ni hänga med på idag. Nu är Astra Khan borstad och har fått på sig skydd. Så nu ska vi gå och hämta din sadel och schabrak och så. Du är duktig. Ja, min lilla häst. Nu har jag alltså joggat lite här och vi travade över lite travbommar. Och det kändes faktiskt väldigt bra. Jag rider honom ganska kravlöst just nu i typ 2 veckor för att han har varit lite trotsig för någon vecka sedan. Men idag kändes han positiv och glad. Han har varit lite trotsig med att fatta högergalopp. Men idag så fattade han den på första försöket så det kändes jättebra. Nu ska vi väl gå hem till stallet och så ska han få gå ut i hagen och äta upp resten av sitt frukost här. Duktig skrabba. Ja, det var du. Ava, du är duktig. Ava, du var duktig. Kollar du på dig själv, Asse? Hej igen, nu har inte jag vloggat på ett riktigt bra tag. Klockan är redan 2 och jag tror inte jag har vloggat sedan i morse. Efter vi hade ridit Astra Khan så fixade vi i alla fall stallet. Vi lunchfodrade hästarna och nu har vi faktiskt varit hemma i typ 1,5 timme och ätit lunch och slappat lite och så, för jag är Ella ganska trötta idag. Men nu står Ella här i alla fall och väljer matchning för hon ska rida Kitty nu. Vad ska du ha för någonting på? Idag blir det pistage. Det från Ekosien Stockholm. Sin spetsen på kitsen och sen hans vanliga pad. Sen blir det detta lite olivgröna matchar inte helt perfekt. Men det är bättre än inget.
Jättesnyggt. Ja, så vi fixade stallet i förmiddag så att det är lite spån och så som ska tömmas ut. Och så är det kanske några vattenhinkar kvar att byta, har jag för mig. Så det är fixat och här har vi sopat också. Höpåsarna är packade. Så att stallet är klart, så nu tar vi in Kitendo. Yes. Häng med! Ja, häng med. Men hur är det eller egentligen? Det är väl ingen vanlig dag idag? Nej, det är ingen vanlig dag idag, för idag har vi haft lilla kidsen i ett år. Ja. Så denna ponyn har blivit så fin på bara ett år, fast duktig. Imorgon ska vi tävla. Just det, imorgon ska Ella och Kitty tävla, så därför ska jag gå med dem ner nu när de trimmar sista passet. Och sen ikväll så ska väl jag knoppa det här lilla trollet också. Ja. Mm. Nu är man. Jag ska inte byta mina vantar. Jag blir jättetaggad. Hej gille. Sådär, nu är vi nere i ridhuset. Är ni redo för att trimma? Va? Jag lägger fram en bom då, Clu. Tack så mycket. Vi är tillbaka ifrån ridhuset och Kit och Ellas pass gick jättebra. Eller hur? Ja. Bra jobbat hörni. Tack så mycket. Nej, Kitte. Men nu så ska jag i alla fall ta ut Venezia på en liten promenad. Ja, det är fint. Asse tar och rullar sig lite i hagen här. Oj, vad glad liten unge som man har. Nu ska jag i alla fall plocka in Klasse ifrån hagen och jogga ut honom lite lätt. Thank you.
Så där, nu står Klasse in och äter lite mellishö och jag står här på gången med Kitendo. För nu är det nämligen dags att knoppa honom och jag har faktiskt redan tjuvstartat så jag har redan gjort en knopp. Där. Så där, nu är Kitte färdigknoppad. Och knopparna blir ganska bra. Han har skavt av lite man här nere så det är därför det ser lite tunt ut. Men annars, väldigt snygg ponny som taggade för att hoppa imorgon. Och här så är även lilla Seki som Ella borstat under tiden. Så nu ska jag också mysa lite med Sekis. Så där, nu är klockan snart 7:30 och vi är ute och promenerar lite mer här för Venetias skull. Och Seke som har vilodag idag får också följa med och promenera lite. För det är alltid bra för dem att komma igång lite. Ja. Hänger du på Seke? Jag tänkte i alla fall att jag avslutar dagens vlogg här med min lilla prins. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte den här vloggen var rolig att titta på. Och så syns vi i nästa video. Hej då!